4,5 eller 4,40 röd, 4,37 grön. Så, Rita, Ken har gjort 4,8 liter milkshake. Hur många glas, det låter någonting här. Hur många glas kan han fylla med milkshake om ett glas rymmer 2 deciliter? Så vi har, vi kan börja kanske med 48, nej. 4,8 liter. Vi omvandlar den till deciliter först. Okej. Okay. Och behöver vi också centiliter. Det betyder större, mindre. Deci betyder 10 gånger mindre. Så har vi 4,8. Multiplicerar med 10. Så har vi 48 deciliter. Då kan vi svara A och B, men jag vill göra också redan direkt nu till centiliter. Och centi betyder att vi är 100 gånger mindre än liter. Så har vi 4,8 multiplicerar med 100. Så har vi 480 centiliter. Nu kan vi svara på de frågorna. A, 2 deciliter. Så har vi 48 deciliter, dividerar med 2 deciliter så får vi 24 stycken eller 24 glas behöver vi. B, 1,6, så 48 dividerar med 1,6 deciliter fortfarande, deciliter. Så om jag förlänger den med 10 så har jag 480 genom 16. Så 16 gånger 3 tror jag är 48. Jag är nästan säkert. Men om ni ser inte det så ni kan väl förkorta den med 8. 8, 8. Så 48 dividerar med 8 är 6. Så har vi 60 där. Och det är 2. Så har vi 30 stycken glas. Som jag har sagt, 48 dividerat med 16 är 3. Så har vi 30 där då. C, har vi 12 centiliter. Så 48, nej 480 centiliter dividerat med 12 centiliter. Så har vi 12 gånger 4 är 48. Så har vi 40 stycken. Lost.